god, jag klarar det. Jag klarar det. Grattis. Okej, okej. Nu har jag ju 7 stycken mossor. Så grejen är det att jag blinkar alltid grönt. Men jag vet inte om det är mitt konto. För jag blinkar alltid grönt med mobilen. Jag blinkar alltid grönt med hörlurar. Jag blinkar alltid grönt utan hörlurar. Och när jag mutar mig själv på mina hörlurar blinkar också grönt. Så jag tror det är att det blinkar alltid grönt helt enkelt. Det är något fel på dig bara. Jag fattar ingenting. Jag märker ju stor skillnad när Josefin är med i samtalet. Och hon inte är det, för då blir jag mer galen. Att jag känner om jag... Hallå, vart är du ens? I dig, jag vill lämna mer. Men du får locka in. Kom lilla bibs, syr till mig så går det Nej, jag ska... Vi åker till Vildegården. Jag kan inte springa. Det är så varmt i mitt rum. Vad sa du? Har du ett välstädat rum? Det är varmt i mitt rum. Jag tror du sa jag har ett välstädat rum. Det är helt tvärtom. Mitt med. Kläder överallt. Hallå, vilken bana kör ni? Vildelsjön. Jag alltid har det städat på måndagen då. Va? Varför då? Ny vecka, nya möjligheter. Ja, det är så redan så stökigt över hjärnan så jag vill inte ha stökigt någon annanstans. Känns inte som att jag köpte något vettigt eller? Jag spände 900 kronor och vad jag köpte. Hallå, väntar ni på mig? Ja. Mm. Ja, jag kör tävling. Jag ska göra lite parkour. Spelar ni Minecraft eller? Nej, jag mår illa. Nej. Men du illa av det? Alltså, när jag spelar Minecraft, alltså, det är någonting som är med grafiken. Alltså, jag bor så här, blir varm. Eller det är varm, illamående och svettig. Bra kombo. Det finns andra som också blir det. Det var typ... Vem var det? Var det är du typ? Först vill jag bli veterinär. Det känns som att jag vill inte döda djur. Eller så. Jag förstår. Har du sett det här kodra på nyheten att det föddes en elefant på Borås kyrkpark häromdagen? Nej, det har inte sett. Det var överallt. Det stod ju på Aftonbladet. Ja, men jag läser inte Aftonbladet. Nej, men du följer ju dem på Instagram. Nej, det gör jag inte. Vad läste du någonstans? Jag läste inte det. Jag informerar Emma om allting. Och hon svarar. Jag slog mitt rekord. Det kom till magen. Jag vill skratta så mycket. Ja, abs kommer snart. Då finns det, men det är lite fejt i magen. Vad är det för tuggummi? Jag behöver nog bara. Det är jag. Vad är det för smak? Spearmint. Va? Spearmint. Vad är det? Men inte spirit spjut. Det heter spearmint. Det är ett... oj, vilken röst jag fick. Det är ett en mintsmak som bara skjuter in munnen och spjut. Det finns ju strong mint också typ. Det här bara skjuter du in i munnen så bara känner det direkt. Jag borde marknadsföra den produkten. Men det borde man ha reklamfilm för den. Ja, det borde vara jag som är stjärnan också. Okej. Vadå, tycker ni inte det nu? Det beror på hur fina dina tänder är. Har du tandtråd kanske inte går, men... Jag har en korsbett så det går ju nog inte. Emma kan inte bita ihop med sina tänder. Nej, det blir en glugg mellan käken och käken. Nej. Eller? Du så här, tänk dig dina två framtänder. Tänk dig dina två framtänder. Ja. Tänker du dem? Ja, de är typ lite vinklade som en triangel. Så de kan inte åka ner utan de fastnar där. Det som händer är att Emma kan inte bita ihop så här. Så de liksom kommer under varandra. På jag förstår. Emma sitter fast liksom. Det är så kul att du är den som berättar det och inte Emma. Ja, just det, vi är min personliga tandläkare. Ja, regelbundet koll på tänderna. Så att jag borstar noggrant. Emma, du får nästan filma dina tänder. Sen är jag 2 mjölktänder kvar också. Och så är det på samma sida, eller liksom likadana. Så jag kan ta ett sugrör igenom. Det är mitt sådär partytrick. Men gud, mina tänder ser ju jättekul ut när jag sitter på dem. Jag är inte och kickar det. Kanske ska bli kallare. Ja, man har ju så många opportunities i livet. Emma blir veterinär och Josse blir tandläkare. Och döda djur. Hallå, jag vet vad det första som skriver i allmänt där. Emma har konstiga tänder. Jag ska bli tandläkare. Och min dröm är att fixa Emmas tänder. Jag kissar ner mig. Jag kommer göra det. Oh my god, jag kan vända det. För ni matchar oss kommer jag med min big horse. Oh, så här rider jag. Eller vad? Oj. Alltså jag hoppas jag aldrig kommer lämna den här klubben. Men vad det kul. Det var deep talk plötsligt. Hallå, jag vill aldrig att Polly liksom ska säga så här. Rensig så finns med det. Oh, ett djur. Vi hade YouTube igång. Hade ni det? Det var tidigare. Innan kul. Hela skolan fick reda på det.
Och gick runt och bara Kit, what will you swing Casterberg? Det var en video där vi köpte hästar och det var på engelska. Och jag bara såhär, yeah, the head is, looks like the eyes is kind of like on the other side is flipped out. Clip out. Jag ska inte bli mobbad, jag ska vara mobbaren. Men får du inte kika? Det är du redan mobbar mig varje dag. Nej men folk gillar ju att retas. Så jag gillar ju också att retas. Men lyssna här. Om till exempel, om någon säger typ något roligt, eller typ såhär, Nova sitter och typ tar kort på sig själv och typ putar med läpparna, då kommer jag göra det till ett skämt. För fan är Nova? Det kan inte jag säga att du har gjort så mycket. Nej men såhär. Inte på dem du gillar. Nej. I alla fall. Det är typ såhär, om du skulle snubbla på stan, då skulle jag ju, eller va? Nej men typ, jag är lite såhär stand-up-komiker. Jag tycker också att jag är ganska rolig. Ja. Tyvärr inte lika som mig. Jag ska skjuta. Tack. Nej men alltså, du är rolig. Mm. Det var inget mer då. Nej, okej. Då går vi vidare. Jag skulle ändå säga att man ser mig som en rolig människa. Jag har egentligen ingen riktig sån här förklaring. När vi pratade om det innan också, alltså, mina kompisar har inte heller någon aning om att jag ens spelar det här spelet. Dina närmaste? Nej. Ja, alltså inte ens min bästa kompis vet om det. Va? Nej. Emma, jag har inte berättat en sak för dig. Jag spelar Fortnite. Hallå, de som jag pratar med mest privat, på morgonen eller på förmiddagen är det Polly och på eftermiddagen är det Koda. Asså? När är jag då? Jag vill också ha alltså, en bästa kompis IRL som spelar med mig, men nej, det har jag inte. Varför säger du inte det till din bästa kompis? Eller hon kanske säger det till andra. Jag sa det till sen. Spel börjar hon spela. Och jag vet inte hur det känns liksom. För Emma spelade ju redan dess. Jag sa ju till henne att hon spelade. Ja, fast ni borde där veta hur det känns i hela skolan för i alla fall. Det var ju ändå lite ångestfullt. Vad ska hända idag? Ska någon säga det igen? Och du vet, jag stod i korridoren själv ibland, typ väntade på att någon var på toa. Alltså, vi en killgrupp lite då och bara spelar du Josefin Kasselberg? Och vissa sa ju till och med typ usch. Va? Alltså, fattar du? Nej. Va? Nej, usch var nog den perioden som folk trodde jag var Jessicas kusin. Men sen fick folk reda på att hon inte var min kusin. Men det var ju inte så att jag förklarade liksom, min pappa typ. Alltså så här. Ja. Eller inte er gjorde jag det. Jag skulle ju göra det. Men... Hallå? Vad viskar du? Ja. Jag måste vara jättetyst nu. Sover alla andra eller? Ja, nu ska jag sova nu. Nej, men fortsätt. Vad sa du? Min pappa var Jessica. Jag skrattar eller något typ bryter till nu för tiden. Emma, jag har inte varit så himla aggressiv, eller hur? Förutom när jag slår Emma AP då. Men det är ju liksom... Du vet när jag spelar Geometry Dash eller vad heter? Ja, jag tror du menar... På podden, när du fick ett utbrott typ. Ja! När vi skulle börja ett nytt samtalsämne så var ju någon tvungen att börja det. Och då sa Josefin till Emma, kan inte du börja det då? Så typ fråga mig liksom, Josefin, du har ju ganska stor liksom, åsikter om män och kvinnor. Och då gjorde Emma det. Hon bara, Josefin, du har ju ganska stora åsikter om... Det du har väl? Du har väl ganska stora åsikter om män och kvinnor. Och Josefin bara, du kan inte fråga mig. Det här ska vara påstående. Du kan inte säga det som en fråga. Alltså, fattar du inte att det ska vara påstående? Man säger inte påstående på det sättet. Alltså, och alla blev typ tysta. Och Emma bara, Emma, kan du göra det istället? Åh, den här bron är så fin. Den knakar. Oh my god, det kanske ska bli rappare. Tandläkare, rappare. Du kanske ska starta ett nytt yrke då. Skapa ett eget gymnasium typ för dig själv. Hennes? Är det en hon? Jag visste inte det. Du, var han? Du är mästare Yoda, fast du är cool. Oh my god. Jag fattar ingenting. Oh my god, du är ett mästare Yoda. Master Yoda? Ja, du är ju Master Koda. Kan inte vi skriva upp dina citat eller någonting? Jag ska göra det! Jag gör det! Nej, alltså Emma, vet du inte att man skriver namn med stor bokstav? Om man säger så här, jag älskar dig, då säger han älskar dig jag. Men han pratar ju så. My name is Josephine.
Josefin is my name. Nej, Josefin, my name is. Eller typ så här, you must run to the forest. You run to the forest, you must. Typ så här. Ja, ja! Precis. Och vill ni köpa hästar imorgon? Ja, helt klart. Vi måste göra det tillsammans. Hallå, för jag, vad heter det? För jag ser en hemlighet. Ja. Jag har under hela den här tiden jag spelat in för det var så kul. Gud, jag måste verkligen viska mig. Hallå. Ska ni köpa de nya hästarna imorgon? Ja. Men då kan vi spela in det också. Ja. Ifall vi kör tillsammans. Ja. And I'm going to describe my horse as it came out. Oh my lord. Ja. Oh my master Yoda. Hej och välkommen. Alltså den svarta. Den typ fick jag ögonen för. Fast den gråa vill jag, men jag gillar typ inte den. Den ser lite konstigt ut. Jag gillar denna. Ja, jag gillar också den. Alltså jag har 1000 star coins, jag kommer bli punk. Oj. Han kolla ögonen, de är jättegulliga. Åh, hallå, vet ni, den här var jättefin. Alltså Emma, jag gillar den här första som har typ väldigt ljus i tonen. Typ bär. Isabelfärgad. Ja, och så gillar jag den där bruna. Jag gillar ju de tjocka nackarna på dem. Och den här typ brungrå hästen längst. Ja, eller hur, den är jättecool. Alltså det känns som att alla typ köper den här, känns det så. Ja, och jag vill inte vara som alla andra. Fast den är jättesöt i ansiktet. Den är ju på tjolo. Ja. Ögonen på den. Men kanske vi kollar på den i Fort Pinto också. Ska vi göra det? Ja, vi drar dit. Fort Pinto. Fort Night. Men jag tror jag är med en syr. Det här är ett massa namnförslag. Jo, fast den här var ju... Just det, vad ska du? Den var finare på trailer. Nej, jag gillar det. Du tycker den såg ganska död ut. Fast den var typ fin. Ja. Men den såg liksom så här, den var fin på ett död sätt. Alltså den här Fort Pinto gillar jag inte. Det ser ju som att den inte såg ut på typ 100 år. Det ser ut som att den blir torterad. Alltså, den är jättefin. Gud vad fin. Men fast den svarta är jättefin också. Varför har ingen en svarta? Du lägger sig ner. Ja. Oh my lord. Jag tror jag vill ha alltså, den här. Jag älskar det svarta. Nej hallå, jag tror jag ska köpa den svarta faktiskt. För en gångs skull. Kan vi göra det? Oh, jag vet inte vad jag ska köpa. Nu köper jag den här. Jag ska bara välja namn. Alltså det är den jag gillar mest också. Men köp på den här. Den är fin. Okej. Men gud, jag vet inte vad de ska heta. Ni ska hitta någonting med caramel. Okej, så Josses, din svarta heter Blue Moon. Emma, din heter... Vad fan heter den? Rose. Ah, just det, Rose. Och hon heter Caramel Kid. Kan vi klicka på tre? Ja, ett, två, tre! Oj. Bankkontot blev nekat! Oh my lord! Alltså jag har seriöst 268 starcoins kvar, jag vill dö. Jag får kicka ut Chicotec på nu. Chicotec! Kicka ut Knappstrup. Knappstrup? Jag älskar Knappstrup. Nej, jag gillar inte dem riktigt. Jag vill göra en fin outfit. Jag vill också göra en fin outfit, inte en ful i alla fall. Jag vill köpa kläder också. Oh my god! Nej men gud. Herregud vad fin. Emma, bjuder in mig då? Jag bjuder in mig också. Nej, du får inte komma. Alltså den svarta är jättefin. Welcome to my stable. Det känns typ som att den här hästen är så mjuk i den här färgen typ. Gillar ni min? Ja. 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 Vart är ni? Du försvann. Va? Jag testar att gå ut och in igen. Ah! Jag har ramlat ner i marken. Min outfit är klar. Bjud mig. Ja. Let me in! What you gonna do when I come for you? I'm gonna run the other way. Det är en färg. Blå. Men det är väl tråkigt att gå på. Men fråga inte då. Jag ska göra ett partytrick. Ett partytrick? Du såg det. Wow, Emma, vad blått. Ja. Jag tänkte vara så blå. Men Emma är så skräck, så det tar så lång tid. Ja. Alltså, jag var helt ärlig, tycker de ser lite... Nej, jag tycker de är jätte... Alltså, de går så fint med sin hals. Väldigt lång hals också. Wow, kolla manen när man travar. Jag delar, ja. Och den har liksom inte högt huvud heller. Malstilen måste vi kolla sen. Ja, just det. Tänk den tiden där inte manen rörde på sig. Och så fullfräs. Fullfräs. Oj, det känns som frisästen. Oh my god! Oh, det är faktiskt väldigt sant. Väldigt fint hopp. Vackert.
Oh my god! Men med ryttaren! Vänta, det känns som hennes fötter bara... Vänta, va? Oj, ja! Kolla fötterna! Men gud, hon flyger ju också! Okej, nu ska jag lägga mig ner. Josse, vad gör du nu? Ett, två, tre. Jag la... Fin bild. Åh, men hon är ju i vägen där bak. Vänta på Josse. Vi måste kolla på manstilarna. Vart är Josse då? Hon kommer ju poppa upp här. De här knapparna var jättefina ju, för jag vill typ inte heller byta. Nej, vi kör på the natural. De har ju typ kuttat av håret längst ner. Men jo, inte jo. De har tagit en kniv och bara... Då kan vi ställa oss lite närmare varandra. Nej, men corona. Hallå. Amasada. Ja. Ja. Alltså, om ni ändå... No one moves. Annars dör ni, ni ska. Jag fick mordhus utav Kara Calder.